Vackert. Är du nöjd? Är ni nöjda? Ja. Ja, härligt. Det är vackert. Lägg upp den på Facebook sen. Ja, jag vill lägga upp då. Ja. Inga problem. No problem. Kommer hört. Gustav, vart är min champagne? Vet ni vart min champagne? Gustav. Okej, ja, gör det, okej. Väldigt vackert, väldigt fint. Men nu firar både jag och Filip här det nya året. Nytt år, nya möjligheter så att säga. Man firar med sin kamera. Vad är det för skit i raketen att köpa den? Det är sista gången du ska köpa raketen. Ja, eller hur? Jag tycker det var lite bättre förr när man när det inte var. Du är från 90-talet. Ja, och rejält. Ja. Verkligen. Allting va? Okej.